Ja, du kör otroligt många repetitioner, Oe. Benen här, just nu gör det. Jag är inne i en högreppsperiod, så bygger jag kapillärsystem i benen nu. Då gör jag liksom det för att och flex. Jag ska ju cykla cykelvasan. Så jag behöver bygga mer syretålighet och samtidigt vill man ha lite explosivitet kvar, men jag har lite ont i höger knät för en liten incident, så jag är lite försiktig. Men cykel är ju grymt ihop med kontraktionsträning på benen. Och sen avsluta med spänstopp för att få ut explosivitet och mängd och funktionalitet. Så att det finns liksom olika sätt att träna benet. Men benen är ofta det folk slarvar på äldre dag för att det är så jobbigt att träna, tycker många. Men det är inte det. Inte om man kör på det här sättet. Lätta vikter, många repetitioner. Det blir inte lika psykologiskt jobbigt. För benen är ju en grymt jobbig muskelgrupp att träna om man börjar ta i. Grymt.